Bergmark eller Mussorgsky, vad ska man ha? Ja, precis. Det är ett enkelt val. Så tänker jag att jag gör det mycket, så jag kan glömma över varandra. Men det är ju så spelar jag på mycket i Saravannen. Han har ju två sånt på kontrabass. Ja, du sitter där när publiken kommer in, Johannes. Ja. Då tycker jag att du ska ta i andra änden, Thomas, och presentera så att man sen lyfter fokus. Just det. Jaha. Det blir som en liten, det ser läskigt ut för det. Just där liksom. Eller är jag för morsig nu? Säg till mig. Nej, det går bra. Morsam. Ja. Vill du hänga när vi släpper in? Han måste nog det. Ja. Jag står på stegen. När jag får det. Kommer in. För det börjar väl bli läge nu klockan 2 minuter i. Mm. Ni kan släppa in. Flyttar undan kameran. Nej. Ja, det kan inte så här när vi släpper in. Nej, men jag, då måste jag bara släppa lite. Okej, förlåt. Var det en patient, så att säga? Så. Annars väntar folk. Ja, det är sant.